Ja, då ska vi se om vi kan få den här att funka. Groggens historia börjar 1740 på ett skepp ute på Atlanten. Besättningen har supit sig fulla en gång för mycket, vilket amiral Edward Vernon har tröttnat på. Han beslutar att sjömännens dagliga ranson de häden efter ska blandas ut med vatten. Amiral Vernons smeknamn är Old Grog, då han ofta på sig en rock gjord av ett tjockt tyg kallat Grogram. Och den utspädda rommen kommer också att kallas just grog. Tidigt 1800-tal kommer ordet till Sverige, får ett extra G och börjar användas för att beskriva en enkel drink som blandas av en sorts sprit och en alkoholfri dryck. Under 1900-talet så drack folk en hel del grog. Sen är det 2000-tal och 2014 startar grogbloggen.se, en blogg som enbart handlar om grog och som drivs av mig, Rasmus Båt. Och det var allt jag hade att säga om groggens historia för den här gången.